Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag började den här vloggen mycket mycket senare än vad jag hade tänkt. Och jag har inte hunnit äta frukost, så jag tror faktiskt att vi ska ta och börja med att göra lite lo. Det är någon som skriker på balkongen. Är det din syster? Hon sitter där uppe. Är det fåglar, Siri? Ja, det är det. Där kommer fågel. Hon sitter som en jävla fågel själv ju. Vi ska faktiskt åka in till stan idag. För att jag ska på H&M och göra ett nytt försök och kolla om jag kan hitta någonting. Och denna gången tar vi H&M inne i centrum. Jag gillar inte H&M på Väla. Alltså det är så stökigt där. Så vi kör på det istället. Så tänker vi... H&M in i stan, stoppa. Ja, och ganska. Men där är typ inte lika... Alltså det är mest typ strukturerat. Och så tänkte vi att vi skulle ta lite promenad och sånt här. Och så tänker vi att vi tar lunchen in i stan. Tror ni det är tillräckligt varmt för att ha skinnjacka? Jag vet inte riktigt. Hur många grader är det? 9, ska bli 11. Kanske. Du tänker på att det är inte grader kanske. Det är inte så mycket, men kanske snarare hur mycket blåser det? Ja, jag vet. Så vi bor ju faktiskt i Helsingborg. Det blåser alltid så jävla mycket. Men det borde ju vara vanligt, det är ju inte fan något trend på. Blåser inte det hela tiden? Jo. Ja. Denna jackan kan jag i alla fall knäppa för att jag har glömt att sy fast knapparna på den andra vinterjackan. Det blir denna i stundet. Den är lite varmare. Nu då? Och min väska. Väska? Och mina... Eller har du skulle ha väska? Solglasar. Nu så ska vi bara se om vi kan hitta någonstans där vi ska äta lunch. Vi vet inte vad. Ja, du vill äta först. Ja, jag har hunger. Här har vi hittat vår fikaplats. Nu är jag jätteanförd för att vi gick i trappor. Men alltså det här blev inte så bra. För det första var det jättesvårt att hitta någonstans så... Alltså köpa mat för att alla gymnasieelever hade ju rast nu, lunchrast. Och sen så går vi förbi här, alltså vi gick förbi H&M. Ja, första en gång. Sen nu andra gången när vi går förbi då så är ju, de har ju stängt igen butiken. Det finns inte mer. Så vi åkte in här i onödan. Vi har ätit vår lilla fika, så nu ska vi bara gå en liten promenad här i den här lilla parken innan vi åker till Väla. Hej, är du rädd för mina skor? Ja. Hej. Hej. Jag luktar andra människor. Jo. Alltså jag har jättemycket knutor i håret, måste kamma det. Det blir alltid så när jag har en halsduk på mig. Alltså vi var iväg jättelänge. Men det var ju bara för att H&M inte fanns längre. Så fick vi åka till Väla också. Alltså H&M var ett fail. Ännu en gång. Jag hittar ingenting. Snyggt. Jag köpte bara en sak. Den här har jag tittat på ganska länge. Jag har kollat på den online. Så det är bara en så här vit. Tjocktröja fast det är lite tunnare material. Med tryck på. Den kostade 99 kronor. Men sen så kunde jag inte hitta någonting. Och som jag nämnde innan. Alltså det H&M:et på Väla är jättejobbigt för... Alltså allting står så här på. Alltså det går knappt att gå i gångarna. Så man ser typ inte. Och de håller på att bygga om för att de ska bygga så här H&M Home. Så affären är ännu mindre än vad den vanligtvis brukar vara. Så det var ingenting kul. Jag har några saker uppskrivna på min sån här vill ha-lista när det kommer i klädväg. Och då var det bland annat en sån här typ tjocktröja med tryck. Så det har jag hittat nu. Sen så vill jag ha en vanlig typ enfärgad tjocktröja.
Kunde inte hitta någon modell som jag tyckte om på H&M. Sen så ville jag ha någon skjorta. Typ svarta skinnbyxor. Och sen något annat. Och vanliga t-shirts med tryck. Men jag hittade inga som jag tyckte. Alltså det är så konstiga tryck. Typ massa band. Som jag inte lyssnar på. Som jag inte vill ha på en tröja. Eller så är det bara så här random skit. Som jag inte vill ha på en tröja. Det blir inte så bra den här gången heller. Jag kan fortfarande inte komma över att jag helt hade missat att H&M hade stängt. Alltså hur kan man misslyckas så mycket? Noll koll på tillvaron. Kolla här på mina zucchinis. De börjar bli riktigt stora. Sen går det mindre bra här. Det är inte jättemycket som har kommit upp. Den här såg lite ledsen ut. Bladen hänger lite. Så den får stå här en stund och dricka lite vatten. Det börjar bli middagstid. Så jag ska faktiskt börja göra maten. Och vi ska ju ha fish and chips nu. Sebbe har såna här färdigpanerade fiskbitar. Jag ska göra egen på tofu. Tofu! Fan vad konstigt jag sa det. Tofu. Så jag ska bara panera det. Och sen så ska vi ju ha potatis. Så jag tänkte att jag börjar med potatisen för det tar ju längst tid. Det ska in i ugnen. Du vaktade lite. Du ska öppna här. För att göra paneringen så blandar jag havremjölk med mjöl tills det blir en lite tjockare konsistens. Jag använder även ströbröd som jag hällt upp i en liten låda. Jag skär tofun i lite mindre bitar. Sen så doppar jag tofubiten i den här lilla såsen. Och när alla sidor är täckta så lägger jag ner det här i ströbrödet. Och så skakar jag runt på lådan lite så att hela tofubiten blir täckt. Och sen så tar jag upp den här med en gaffel och lägger i stekpannan. Och sen så är det bara till att göra så här med alla bitarna. Så här ser de ut när de är färdiga. Kolla på denna goda maten. Sen är man också intresserad. Alltså hon sitter allt här på bordet när vi äter. Så lägger hon sig så här nära oss och så bara hon tittar på oss. Så jävla satt. Så här är det, ser man. Där har de, i kolbärskioskarna. Men har de såna här jävla... Ja. Riktig skit är det. Alltså de här är ju helt döda och har varit döda hur länge som helst. Men alltså det luktar fortfarande mynta. Hej. Det var min moder som ringde. De ska komma hit på fredag och så ska vi äta thai buffet. Så vi skulle bara bestämma tiden. Så de skulle komma typ vid, vad sa vi, 11:45 typ. Så skulle de hämta oss och så ska vi köra in till stan och äta. Alltså jag har varit sugen på thai buffet. Alltså i flera veckor då. Jag fyller ju snart år så sa jag till Sebbe att då vill jag äta thai-mat på min födelsedag. Men nu ska vi äta thai-buffet så jag har ändrat mig lite där. Det blir lite mycket tycker jag. Tagga buffet. Var skitlänge sedan jag åt buffet faktiskt. Jag ska ta och göra min hudvård. Jag ska föna Sebbes hår sen och klippa det lite. För att han ska på en intervju imorgon. Så
Han vill vara lite extra fin. Och då brukar han alltid vilja att jag fönar hans hår. Och så ska vi bara klippa topparna lite för att de är väldigt tunna och slitna. Alltså här har vi anledningen till att jag inte använder nagellack. Alltså ser ni om mina naglar ser ut. Jag, alltså så här, det kvittar hur jag gör. Det kvittar vad jag använder. Det blir alltid så här. Det går inte att göra någonting åt det. Jag tar på nagellack. Dagen efter så började det liksom gå av i kanterna. Och jag tycker det ser så jävla fult ut. Så då pillar jag på det och drar av det. Och nu ser det ut så här. Så jag behöver ta bort det här sista sen. Så det är därför jag inte använder någon nagellack. För att, alltså jag förstår inte varför man ska sitta typ i flera timmar. Måla naglarna. Vänta på att det ska torka och skit. Och sen så försvinner det en dag, dagen efter. Det är verkligen totalt utkastad tid. Okej, hur vill han klippa sitt hår? Vadå hur? Vi ska bara ta bort det där. Vi ska bara ta. Du vill inte ha någon rolig frisyr? Nej, definitivt inte va? Nej, men toppa lite va? Mm. Och så färg är rosa. Jag har ingen rosa färg. Hur långt ner är du och klipper? Är det där typ i mitten på min rygg? Jag klipper av typ 3 cm nu. What the fuck, Richard? Du ska inte klippa 3 cm? Nej, men alltså ditt hår är så jävla tunt där nere så. Du är lika bra att klippa av skitet. Okej. Okay. Men är det där uppe också? Klippa av det där med eller? Jag har gjort gärna. Det ser mycket tjockare ut nu. Vänta, ska jag ta en bild? Alltså jag vet ju inte vad det ska jämföras med. Kolla. Ja. Ser mycket tjockare ut nu. Jag ska tvätta mitt hår imorgon hade jag tänkt. För att det är så himla... Det är fettigt i hårbotten. Alltså jag tycker liksom så här håret ser ändå okej ut i längderna. Men det blir ju så himla fettigt i hårbotten. Och jag vill inte använda torrschampo för att min hårbotten gillar inte det så jättemycket. Jag tvättar ju ändå bara håret 2 gånger i veckan så det är liksom inte... Alltså jobbigt så. Men vi ska iväg imorgon. På eftermiddagen. Så då tänkte jag att då tvättar jag håret på morgonen. Och så får det lufttorka. Alltså jag har nästan haft mitt hår naturligt. I en hel månad snart. Utan att styla det. En endaste gång. Så jag är faktiskt stolt över mig själv. Och tänker fortsätta. I samma spår. Jag bara tänker typ så här. Alltså när håret har blivit lite längre. För just nu när den är det. För just nu när håret är den här längden så vill jag typ att det ska vara jämnlångt. Men jag tänker att när det har blivit längre så ska jag klippa lite lager i det. Så att mina lockar kommer fram lite mer. För nu är håret så tjockt och tungt så det är typ så här väger ner det. Så när det har gått typ en dag eller 2 dagar så har typ mina lockar försvunnit. Och sen så använder jag inte direkt några produkter för att bevara mina lockar för att jag tycker inte om att ha mycket produkter i mitt hår och det måste man typ ha om man ska, ja ni fattar, så ja, det är väl någonting jag får ge mig in i senare, köpa lite andra produkter för lockigt hår, någon gel eller kanske någon mousse som jag kan använda, men just nu så är jag ganska nöjd med att alltså att jag bara så här har haft håret naturligt och inte använt någon värme på håret. Det är ett ganska stort steg för mig. Och jag känner mig faktiskt inte så jätteobekväm i mitt hår längre. Så det är ju skönt. Jag tar ju bilder varje månad på hur mycket mitt hår växer. Alltså mitt hår växer så himla mycket. Alltså bara från januari till nu mars så hade mitt hår typ vuxit en sån här bit. Det är ganska mycket ändå. I höst så borde jag väl ändå ha relativt långt hår. Så jag ser fram emot det. För att jag vill ha ett långt. Ett långt och tjockt och fint och friskt. Och välmående hår. Det är det jag vill ha. Och det är det jag strävar efter. Och jag känner också att jag har varit så duktig att jag inte har gjort någonting med håret. Jag har inte färgat det, jag har inte blekt, jag har inte gjort någonting. Jag har bara låtit det vara. Och jag känner mig så nöjd med det. För att jag har liksom färgat mitt hår och blekt mitt hår konstant. Sen jag var 12 typ. Men man börjar se mer här. Alltså var linjen går. Där färgen är. För att nu när solen har varit ute. Så har faktiskt min naturliga hårfärg blivit lite ljusare. Och då syns ju den här.
andra färgen jag har färgat med innan mer. För innan har det varit ungefär samma färg. Det enda som har skilt sig är att det här är lite rödare. Men nu börjar det här bli ljusare. Så det syns lite mer och sen så blir det även typ mer... Alltså min naturliga färg är ju mer kall färg. Och det här är ju mer en varm. Det är väldigt mycket röda toner i. Men förhoppningsvis i sommar. Om jag typ badar lite i havet och sånt här och är på stranden. Så kanske den här färgen som är i resten av mitt hår... Alltså bleknas bort lite med tiden. Förhoppningsvis. Alltså jag längtar till den dagen. När jag bara så här. Alltså klipper av typ den här sista lilla biten. Som är. Alltså färgat hår. Och sen bara att hela mitt hår bara är min naturliga hårfärg. Alltså det kommer vara en sån underbar känsla. Alltså jag längtar verkligen dit. Men det är ju några år tills dess. Det tar ju lite tid. Det är ganska mycket hår som liksom ska växa ut och jag vill helst inte ta på längden för att jag vill ju väldigt gärna ha långt hår. Alltså vet ni vad jag har börjat kolla på? Igår så började jag kolla på Eva och Adam. Alltså det är så bra. Och det är så nostalgiskt. Jag såg på det här när jag var liten. Och det är liksom... Alltså de bara springer runt och är små 12-åringar. Och man bara tänker tillbaka på där man själv var i den åldern. Och alltså allting är så sött och kul. Och alltså det är så jävla bra serie. Om ni undrar vad jag ser det på så är det på SVT Play på deras öppet arkiv. Kolla så söt hon är när hon sover. Jag tänkte bara säga hej då till er. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head.